Japp, då kör vi det nya avsnittet, diagram. Och det här tror jag ni är ganska hemma på. Men vi ska titta på stapeldiagram, stolpdiagram, cirkeldiagram och linjediagram. Stapeldiagram. Spelar ingen roll vilken ordning det är, utan man läser av hur mycket folk har valt någonting. Till exempel tv-program. Om det är någon särskild färg man tycker om, favorithusdjur. Etc, etc, etc. Inte tal oftast. Det är inte tal. Till skillnad från stolpdiagram. Där när man undersöker ett antal eller ett tal. Till exempel hur många har sett på film i helgen. Hur många tittar på tv i helgen. Och då blir det här då ett antal här nere, och då brukar man använda stolpdiagram. Stapeldiagram, då vill man ha bredare för att man ska kunna skriva här i istället. Nu här nere skriver man siffrorna här nere. Och här ett stapeldiagram är ju ordningen här oväsentlig. Här är ordningen oerhört viktig. Det är skillnaden på stapel- och stolpdiagram. De andra två diagrammerna är den här, ett cirkeldiagram. Där man alltså kan se mycket enklare hur stor del det är någonting. Är det väldigt små differenser, då kan jag tycka att ett cirkeldiagram är ganska dåligt. Men är det, som det här kanske inte är klockrent, men är det 75%, 50%, ja, då är det tydligt att se en cirkel. Ett linjediagram. Det använder man oftast när man vill se hur någonting ändras. Temperaturen. Hur mycket har det regnat. Hur mycket filmer har hyrts den här veckan. Eller under de här veckorna. Är det någon särskild vecka då har hyrts mest. Och då blir det en sån här topp. Ja, här under den veckan var det mest uthyrning. Så går det ner. Och så går det upp igen. Börsen kan vara ett annat sätt. Och nu när vi utgår från de här diagrammen. Stapeldiagram, stolpdiagram, cirkeldiagram och linjediagram. Och då kan vi jobba med olika uppgifter på sidan 144 till 147. Och så utnyttjar vi det här. Ska vi rita och läsa av de här diagrammen. Så, lycka till!